allihopa och välkomna till fredagens video, Dansbandsfredag, redan. Och jag är väldigt, väldigt, väldigt glad. Jag gjorde i och för sig en jäkligt dum affär som jag kommer berätta för er i den här videon. Men innan vi hoppar in i allting så tycker jag att ni ska lämna en like på den här videon. Kan vi nå 500 likes i alla fall, 500 likes på den här videon. Och jag ser ju att många av er som tittar på mina videos, ni prenumererar ju inte. Tryck på subscribe-knappen nu för fan. Och som ni kanske såg under mina streams under veckan så köpte vi in en Figo Prime Moments, för vi behövde en högerytter. Så jag köpte Figo Prime Moments för 2,1. Och ja, det är inte riktigt vad han är värd nu för tiden. Okej, okay, ja, nej men de här säljs inte, kan jag lova. Men 2,1 köpte jag honom för. Och han är ju riktigt, riktigt nice. High, low, 4-star, 4-star. Bra där fram liksom, jag satt en hög på honom tror jag. Bra stats liksom, men 2 miljoner för en högerytter. Nej, och för att han ska spela centralt så behöver han nog ha minst en 5-star utav Skillmos eller Weakfoot. Så därför valde jag att sälja honom och gick 200k back. Så det var ju hej då till de Weekend League Rewardsen. Men jag köpte in en av mina absoluta favoritspelare, och det är ju Lothar Matthäus, som just nu går för ungefär en 2,9, dryga 2,9 ska jag säga. Han är riktigt, riktigt fin. 2940 finns här uppe på marknaden. Jag köpte honom för 2935 tror jag nyss. Men oavsett vad, riktigt, riktigt, riktigt bra lirare. Och det betyder ju att vi måste använda vår Marcus Llorente uppe till höger. Vi skulle även kunna sälja vår Neymar och göra Nedved. Vad tycker ni? Ska jag sälja Neymar och göra Nedved? Jag tycker att det låter som en ganska bra affär att göra. För att Mbappé kan vi fortfarande lira med, som vi har en strong link till Cantona här. Men jag funderar på att sälja honom. Nedved kan jag ju nog säkert göra för typ en halv miljon. Jag är även lite sugen på Kluivert faktiskt, om jag ska vara ärlig. Riktigt, riktigt fin lirare det. Och så får gärna några av de här uppgraderas och så vidare. Men vi har ett riktigt, riktigt bra lag här nu tycker jag. Vi har ju Lothar Matthäus. Alltså, jag spelade med honom i mitt interlag förra året, och jag tyckte att han var så jäkla bra. Alltså high, 3-star, 4-star. Bra pace på honom, kolla accelerationen. Med engine på honom, när vi får full kemi på honom efter loyalty, så kommer han att ha 98 i accelerationen, 90 sprint speed. Sen har han ju gudomliga passningar. Jag trodde att han skulle ha lite mer agility, men han känns mycket smidigare än vad statsen visar i alla fall. Så att den här grabben kommer äga mittfältet tillsammans med Marcus Llorente, och sen har vi samma backlinje. Och jag sitter här och är lite konfunderad exakt hur vi ska ställa upp det här laget. Jag vet inte vem jag ska ha som forward, Cantona, Mbappé eller Rooney. Så att vi ska testa Rooney på topp i början av den här weekendligan. Det står egentligen mellan Rooney och Mbappé skulle jag säga. Cantona skulle man kunna ha där, men han är lite långsam. Jag har inte bestämt mig än vilken kemistil jag ska ha på Rooney. Skugga ska vi inte ha, så vi testar att köra Hunter på honom. Och anledningen till det är för att han saknar ju pace. Och därför så behöver vi uppa den lite för med Hunter, så får han ändå 99 acceleration, 96 sprint speed, och så får han 99 avslut, 96 attacking positioning. Men han saknar kanske lite agility, och han saknar ju där 5-star skill moves som vår Mbappé har. Men vi testar det här laget och kör med det nu i alla fall. Weekend ligger igång igen alltså, fan vad skoj. Ja, då kör vi då, kom igen nu då. Nu ska vi ta det här allihop. Och ska vi se vad vi får möta för lag i första matchen då. Dansbandsfredag, kaffe, jajamensan. Startar vi första matchen här nu då. Och vi får möta en Hullit Mbappé blaugröna, okej. Jag känner igen det här och jag antar att det är en jäkla gejsar eller någonting. Och dagens dansbandsdäng är ju Baby Doll då med Top Cats. Ja, då kör vi då. Ska vi se hur det här går. Matthäus gör sin debut. Jag har inte spelat med honom i år innan det här. Så att det här blir intressant, minst sagt, att se vad som händer. Vi måste ju för fan fixa numren på ryggen också. Det här håller ju inte längre. Nummer 4 på Rooney. Vi hade nummer 4 på Neymar här tidigare. Det håller inte. Matthäus, kolla vilken lirare. Kolla vilken assist han kommer lägga här nu. Okej, okay, Rooney, var ska du? Där har vi, nej, den där ska ju bara inte Rooney. Skulligt, han filmar ju domaren genom ett gult kort. Varför är det så mycket delay? Det är för fan fredag morgon. Cristiano Ronaldo. Jag tog ju den bollen kan jag ju tycka, men och så istället så gör han 1-0. Nej, det var väl inte den starten vi ville ha. Och det var väl, ja, oh, han är ju noob den här killen. Han är ju jättedålig. Herregud, vad håller jag på med? Lukas, nu skärper du. När jag streamade igår så torskade jag på en Rivals match. Och det säger att vi är fan i kris. Vi kommer inte ens ta en Elite 1 den här helgen om vi spelar på det här sättet. Sola, Rashford, okej, nu får vi fan foka här, Lukas. Får inte tag på bollen alltså. Åh herregud, det var ju fan nära på att gå in ju. Nästan i alla fall. Vi satte lite press på honom, det var det som gjorde att han missade den där. Mycket bra försvarsspel va. Nej, men jag börjar bli så jäkla trött på det här possession-spelet nu. Alltså man vill ju bara lira lite boll va. Det är därför jag gillar att spela så här One League och One Nation i Icon Swaps. För att man sätter på konstant press, båda oftast. Så trycker båda på framåt och försöker liksom vinna matchen snabbt det bara går och göra mål. Men så är det ju inte riktigt i Weekend League. Okej, okay, okej, okay, nu är vi i trubbel. Åh herregud, han bränner den. Okej, okay, det här är pinsamt. Vad håller jag på med? Rooney, nu då.
Carlos Alberto här. Nu då Neymar. Nej, det var fan jävla Berlinmur där alltså. Och så kommer det här jävla pingpongspelandet tillbaks. Jag bryter i den! Där, men kom igen, kan man inte bara hålla bollen? Någon gång bara, någon gång. Där är Matheus. Ja men vad fan Matheus. Så tack, och herregud vilken tackling. 20 minuter in, det här är ju fan smått pinsamt. Vi har ingen boll innehav, ska vi bara försöka vara lite tålmodiga då? Jag har ju ändå käkat frukost här nu. Så det finns ingen anledning att sitta och vara hangry nu. Här kommer Rooney då. Ah, jag får mål, titta där, underbart. Jag vet att ni säger att jag inte ska göra den här målgesten, vilket bara får mig att göra den här målgesten ännu mer. Underbart mål, Wayne Rooney, tack för den. Tack för kaffet, säger vi till espressomaskinen här hemma. Rooney, Rooney, Rooney. Matheus, så kör vi då. In bakom Matheus, Matheus. Nej men vad är det där? Skjullet kliver emellan alltså. Där, snyggt Neymar, igen då, vi testar igen då Matheus. Vi testar igen. Åh, vilken rönning, det är den bästa rönning jag har sett i år alltså. Jaha, vi får en hörna på den, tack för det. Nu då, tryck igen den här. Tryck igen den Rooney, jag vet att du kan den. Matheus, Reece James, bang! Åh, vilken block. Är det bara jag som längtar FIFA 22 och bara så att datorn inte blockar allting hela tiden? Kommer inte blocka ett skit på nästa spel, jag lovar. För det är så det funkar med IE, de hittar aldrig någon balans va. Okej, nu får vi fan springa. Okej, bara för att jag switchat till Ashley Cole där så ska du inte sluta jaga honom. Gör inte, vad är det som händer? Det är ingen plan. Där, Reece James. Rooney, är vi med då? Fan man vill ha en Cruyff ändå. Själva fan att vi fick Drogba där ikonplaypicket. Och så tänker man så här, ah men fan det kommer ju komma en bra Icon SBC snart. Så får man en fucking Kluivert. En Kluivert som jag är i och för sig sugen på att göra. Men det är inte för att han är så fruktansvärt jävla bra, utan det är för att vi gillar ju Kluivert. Vi gillar ju Kluivert på den här kanalen, det gör vi. Ah men kom igen! Svårt ska det vara att lägga macka. Okej. Jag ska bryta den där passningen precis när jag ska kliva dit och ta passningen. Då segar Neymar ner. Vissa kallar det skript. Jag kallar det, ja, skript. Där, tack. Åh, herregud, vad är det för passningar jag slår? Neymar, Rooney. Åh, det är så vackert, det är så vackert, Rooney. Det är så vackert. Där gjorde vi för sig ingen målgest. Det glömde vi göra. Helvete. Jag avgår. Jag tar på mig den. Matheus då? Hur har han skött sig hittills? Ja, han drog ju på en jävla dunderskott med vänstern här tidigare. Men ja, det där är mars och lirar med fan guld Neymar och Mbappé liksom på topp. Där har Cantona. Ska vi inte bara slänga på en jävla engine på kanten här då? Spela honom på topp. Jävla grabb alltså. Funderar på han på att göra det. Rooney är ju fin alltså. Jag gillar ju Rooney. Men det är ju ingen striker va? Inte som ensam striker. För han saknar ju Five-star. Det är ju det. Men man gillar ju Cantona alltså. Rooney. Nu då. Nej, man får tillbaka den. Nej! Åh, det var ju så snygg skottfint. Ja, men kom igen. Hur mycket ska han blocka, domaren? Allvarligt talat. Okej, den bröt jag ju, domaren. Ta ansvar. Varför blåser du inte? Bollen har inte gått ut. Kravlösa jävla samhället, va? Jobbar vi då, Matheus? Vi jobbar hårdare. Nej, så där får det inte gå till. Han kan inte bara klacka upp den på mig. Åh, det är så nära kanterna. Ta bollen då, sådär. Underbart. Springer vi då? Han har släppt kontrollen för fan. Vilket egentligen bara gör det svårare att anfalla. Helt sjukt nog. Cantona. Kolla på Cantona. Han har ju fan lekstuga. Han har ju fan lekstuga. Åh, det är så vackert så man måste bugga down på den. Det är så fint. Det är så fint. Kolla på Cantona. Vilken jävla lirare alltså. Man saknar att spela med Cantona på topp innan patchen. Man kunde liksom bara överstega sig förbi med den där powern va. Det är Slaktis. Där har vi den. Där är Rooney. Det är så fint. Det är så fint. Det är hörna. Det måste vara hörna då. Nicka in den här nu då. Där är Rooney. Tack Reece James. Den lägger vi in. Jajamensan. Tack för den. Sätter den till Neymar. Där ja. Matheus. Åh, den här markeringen utav hullet där, den är ju fantastisk. Kolla på Matheus dock. Kolla på Matheus. Vilken balja. Vi kör en buggy down på den. Kolla så fin han är alltså. Herregud, i debuten. Vilken kasse. Det är roligt, mycket roligare att använda hockeyspråk när man spelar fotboll. Skaffa så här hockeytränarpolo. Neymar. Det är så fint ju. Det är så fint. Vad är det? 6-1 nu va? Rooney hattrick, det känns ju nästan lite jobbigt att ta bort honom från strikerpositionen bara på grund av det. Men det blir fan Cantona nästa match. Vi får testa, vi måste testa oss fram. Det är ingen som är så här klockren liksom. Mbappé är ju också bra som striker, absolut liksom. Vad fan.
Vad i helvete hände precis? Vad hände precis? Jag kommenterade ju inte ens det där. Vad var det som hände? 7-1. Det är fan kross. Då bestämmer du för att quitta. Okej, det var intressant. Vi kollar på statistiken här lite snabbt vad det står. 18-3 i skott. 16-1 på mål. Två tacklingar hade han på en hel match. 1-0 i alla fall. Vi har inte så mycket coins över. Det har vi ju inte. Det kan ju inte skryta om alltså. Ja, men vi testar kanterna på topp. Alltså, som ni ser, alltså han har ju bra agility. Han är ju samma agility som Rooney för fan. Vad fan spelar Rooney på topp för? Saken är att, nej, han behöver fan det där i finishing alltså. Vi gör så här, vi kör jägare på honom och sätter upp honom på topp. Han är ändå helt okej agility alltså. Ja, då kör vi då och ser vad som kan hända i den andra matchen. Andra matchen, 2 ping, det gillar vi att se. Ska se en Pires här, Jobsen. Okej, okay. Spinazzolan har ut på vänsterytten. Det var ju ett intressant val, minst sagt. Jag gillar inte den där nya bilden av Ronaldo. Den är ju oseriös för fan. Byt position på Varane och Walker. Kör bra, se vad som händer. Vi får göra 1-0 här nu så att han quittar lite snabbt här. Ja, det hade varit skönt. Han vill ju göra ett bytesklart, men det är ju mycket roligare om han quittar. Dybala, det där kortet vill man ju ha, Dybala alltså. Vilken fin kille alltså. Okej, okay, så jag 1-0 istället. Jag orkar inte mer det här. Ashley Cole, vad gör du? Nummer 1 till och med, det är pinsamt. Jag gissar att han slänger in Rooney. Så jag en Babu där, El Sharabi. Så fan, om det där är den där El Sharabi, varför startar han inte med den El Sharabi? Ja, vi ligger under 1-0 återigen då. Underbart kul. Han bara sprang rätt fram och gjorde en kroketa. Ja, fembackslinje, underbart kul. Fan, ja, det märkte jag inte ens. Är det där Dybala som är mittback här? Jag tror fan det, va? Det var en Babu han bytte in, alltså. Han kör fembacks. Han kan inte få igenom den här passningen. Jag springer och ställer mig på honom. Jaha. Jaha. Det är tredje gången jag tar bollen där anfallet. Fyra gånger, då fick vi den. Kontra vi, stick då kantorna. Nej, han är inte offside om han är inte offside. Ja, men kom igen, jag sa att han inte var offside. Du får ju fan lita på en broder, va. Kom igen, jag tar ju bollen så mycket. Där ja. Kantorna, åh det är så fint. Alltså det är så läckert så man får gåshud. Jag får gåshud när Cantona glider igenom på det där sättet. Herregud alltså, vilken spelare, vilken legend, vilken ikon. Mid Cantona, fortfarande. Den här jäveln i januari, då var han alltid det liksom. Ofta han väljer att gå till hållet alltså. Intressant. Okej, allvarligt talat, nu får du vara nog med de här AI-passningarna från den här grabben alltså. Den här killen bara visste hur mycket hans AI hjälper honom. Man bara visste. Nej, men det är inte rimligt. Kom igen. Allvarligt talat. Vad är det för mål han gör? Det får inte gå till så här. Vad är vi trött på det här? Neymar är fri helt plötsligt på den alltså. Ja, vi har 2-2 då. Tack. Pang, pang. Hej då. Nu kör vi kanterna. Där kör vi. Det är show. Ah, kommer han tillbaks där? Kanterna, vilken lirare. Alltså, vilken glidare. Vilken spelare. Men snälla, vad är det som håller på att hända i den här matchen alltså? Vad är det här? Vilket studsar inte sett sen FIFA 13 gav ut. Cantona. Aj. Aha, skit i bollen då. Vad var det där? Det där förtjänade ett bättre öre. Det är därför man ska five stop på forward nu. Tack, äntligen på den när jag bryter den sådär. Det är skönt att den här killen inte är speciellt bra i alla fall. Neymar, let's go boogie down. Så ja, Neymar, där har vi den. 4-2, skönt, lite säkerhet va. Neymar. Ja, det är så fint Neymar. Alltså Neymar, alltså titta så fina det. Titta så fina, det är det 4 baljer för Neymar den här matchen. Jag tror fan det alltså. Ja, kolla på Cantona då. Kolla på Cantona, han bara tar bollen och springer. Varför avslutar han med vänstern där? Ja, därför avslutar med vänstern. Men du kan ju inte göra det i början. Jag vill ju vika in den bort för fan. Och så straff. Kom igen, han stoppar ju skottet. Och då undrar ni så här, hur har Matteo svarat? Ah, en värd 3 mille. Ja, det är nästan som man undrar lite hur transfermarknadens förhållande till kvinnor är. Man har aldrig haft en kvinna. Oh, Cantona hattrick också. Tack för den, underbart ju. Ja, jag tror att det får räcka där för starten av min weekly. Glöm inte att likea videon och inte heller att subscribe min kanal för mycket, mycket mer sånt här i framtiden. Ni får även följa hela min weekly grisa på min Twitch. I eftermiddag drar vi igång redan. Så att, kika in det så får ni ha det så bra på det. Tja.